Jag tycker det är, ska jag säga, jätteroligt att vara här. För att jag har en dotter som är 8 år. Lite tidigt att välja jobb än så länge. Just nu hon är inne på brandman. Men det ändrar sig nog. Men ni har ett otroligt, otroligt, otroligt viktigt jobb framöver. Att leda våra ungdomar rätt. För att just nu så händer det jättemycket i hela världen, i hela företagsvärlden, i hela utvecklingen, och det ställer helt nya krav på våra ungdomar och hur de väljer utbildning och hur de väljer jobb, så att vi inte får en del som exempelvis halkar efter och bildar någon slags grupp som aldrig kommer få ett jobb, för det ställs högre och högre krav hela tiden. Jag tänkte berätta lite grann om mig. Jag har faktiskt bara varit anställd en gång i mitt liv. Då var jag VD för 2 mediebolag i en finsk koncern. Jag har alltid varit sån här självstartare. Jag har vikarierat på vanliga jobb. Jag har jobbat som syslöjdslärarinna en gång. Det var inte min grej, kan jag säga. Jag har jobbat som beridare i Frankrike. Jag har jobbat som badstrandsstädare på Lidingö kommun, då var jag 14 år, och så vidare. Men det är min stora grej, så har jag jobbat inom mediebranschen och jag har jobbat inom IT-branschen. Jag har startat ett antal företag, både inom reklam och IT, och jag har nu mitt eget konsultbolag, och jag driver en startup inom film och tv som heter Dramatify, och vi släppte vår första Alfa release på produkten i måndag, så det var väldigt spännande. Men det jag har gjort sedan 2006 är att driva sociala medier i Sverige, och jag grundade Stockholm Social Media Club 2007. Social Media Club är en världsomspännande organisation, och efter jag drog igång i Stockholm så är det väl nu, tror jag, 7 eller 8 klubbar runt om i Sverige, från Luleå till Malmö. Faktiskt nog ingen här i Småland, för det är så här lokala initiativ. Någon känner så här, ja, men det här vill jag göra. I Stockholm så äter vi lunch tillsammans en gång i månaden. Någon pratar om någonting spännande. Senast så var det tidigare sociala mediechefen på Björn Borg som pratade om källkritik. Och hur såna här rykten på internet kan skada ett varumärke, både eller en person. Gången innan dess så pratade vi om social tv och second screen, vad händer inom hela tv-mediet. Och i december då hade vi sociala mediecheferna från Telia och från Viasat där, som pratade om människor som förstör, eller som trollar som det heter, i sociala medier. Och alla de här föreläsningarna gör vi precis som idag. Vi lägger upp dem på nätet så att människor ute i landet kan ta del av de här duktiga människorna som kommer förbi. För vad händer annars? Vi får en kapitalförstöring i att vi med att vi inte tar hand om den här kunskapen. Igår så pratade jag för ett helt annat gäng. Det var VD och affärschefer inom bygg- och fastighetsbranschen. Så det var Veidekke, det var JM Bygg och det var Uppsala Hem och så vidare. Och de var lite sådär, det verkade som jag blåste dem lite grann ur stolarna. Jag hörde de retades med en kille som inte alls tyckte att de ville höra på sociala medier. Och han var också samtidigt såhär matt med ögonen uppspärrade. Och jag ska säga så här, det här är inte rocket science. Det här kan alla lära sig, oavsett ålder. Ja, lite svårt om man är 3-4 år kanske, men i vuxen ålder. Utan det viktigaste, det är att ha en upptäckarglädje, att våga prova och att våga experimentera och inte vara rädd för att man gör bort sig eller man trycker på fel knapp eller att man verkar okunnig, utan bara gå ut och prova och testa, för det är så vi alla har lärt oss. Det finns inga bra utbildningar i sociala medier, det finns när det gäller de här riktigt avancerade sakerna, men första stegen handlar alltid om att vi måste börja själva. Och även idag om man tittar på de stora företagen som är väldigt duktiga på att jobba med sociala medier och har hållit på länge, så handlar det fortfarande väldigt mycket om att våga experimentera, testa nya medier, nya tjänster som kommer. Hur kan vi använda det här som är bra för oss? För just oss, inte för kanske någon annan, utan för vår organisation. Och
Det händer otroligt mycket i skolvärlden idag, också när det gäller nya företag, nya tjänster, ny typ av pedagogik, och det känner ni säkert mer till mycket bättre än vad jag gör. Lite agendan, vi ska titta på disruptiva trender, vad är det som är på gång. Vi ska titta lite grann på hur jag använder sociala medier. Vi ska titta lite grann om hur skolor och elever runt om i världen använder sociala medier. Vi ska göra en genomgång av Google Search lite grann, för det kanske är ett av de viktigaste verktyg, och det finns rätt mycket under ytan där för att använda. Vi ska prata om hur man får jobb idag. Ni vet väl att 70% av alla jobb i Sverige förmedlas via kontakter. Det är extremt högt. Tittar man internationellt så jobbar man mycket mer med alltså rekryteringsfirmer och den typen. Men i Sverige så har vi verkligen en nätverkskultur. Och då gäller det ju om man är ungdom att skapa de här nätverken. Och en del är jätteduktiga på det. Jag har en ung och god vän som jobbade med ett av de stora, eller ett av de stora TV-bolagen skulle lansera mobilsajter, och han som ansvarig för projektet bestämde sig, vi ska testa att jobba på ett lite annat sätt. Så jag ska jobba med folk jag känner på nätet i en virtuell organisation. Så de börjar jobba, och sen säger någon till honom att du vet att den här killen med det här användarnamnet, att han är 12 år. Och projektledaren kände liksom så här, blodet bara försvinner, för de hade en regel att liksom, under 13 år så får du inte vara med om det inte är något extremt sällsynt som intervjuobjekt möjligen. Men du får inte du får inte ta ut lön, och du får inte vara officiell deltagare och så vidare. För de jobbar ju mycket då med tv-program, så därav att man har ibland yngre talanger. Så att de fick helt enkelt, han ringde till den här killens mamma som sa, vi trodde han skämtade när han sa att han jobbar med det här stora tv-bolaget. Men hon tyckte det var jättebra. Men de fick då göra så att ingen i projektet fick betalt förrän han då kunde ta ut betalning när han hade fyllt 13 år. Så alla fick vänta på betalning när han hade fyllt 13 år. Idag så jobbar han är 16, han jobbar fortfarande med samma bolag. I princip självförsörjande sedan många flera år tillbaka. Och det här är inte ovanligt bland en del av de här unga talangerna faktiskt. Och han har ju redan byggt upp en enorm sfär av nätverk. Jag känner flera andra, framförallt unga killar, som är otroligt duktiga på att tidigt bygga upp de här. Och då kan man jobba med media eller med text, med politik och så vidare. Och det är de vi ska titta på. Hur jobbar de ungdomarna som fixar de här nätverken så unga och så tidigt? Så att vi kan sprida hur de gör till andra ungdomar som kan ha svårare och kanske inte samma förutsättningar. Och sen så ska jag ge er lite tips på hur kan ni göra, hur kan ni jobba med sociala medier. Och tveka inte för guds skull att avbryta mig, ifrågasätta mig, hojta, så är vi lite interaktiva här. Och vi kommer ha också efter de flesta av de här en liten reflektion och grupparbete. Först ska vi titta på film. Men vänta, det var lite ljud här som funkade. Visst funkade ljudet? I was searching when I first got access to a computer. My parents bought me a Macintosh in 1984 when I was 8 years old. I was in sixth grade. I learned to code in college. Freshman year, first semester, intro to computer science. I wrote a program to play tic-tac-toe. I think it was pretty humble beginnings, I think. The first program I wrote asked things like, what's your favorite color? Or how old are you? I first learned how to make a green circle and a red square appear on the screen. The first time I actually had something come up and say, hello world, and I made a computer do that. It was just astonishing. Learning how to program didn't start off as wanting to learn all of computer science or trying to master this discipline or anything like that. It just started off because I wanted to do this one simple thing. I wanted to make something that was fun for myself and my sisters, and I wrote this little program and then basically just add a little bit to it, and then when I need to learn something new, I looked it up either in a book or on the internet and then added a little bit to it. It's really not unlike kind of playing an instrument or something or
playing sport. It starts out being very intimidating, but you kind of get the hang of it over time. Coding is something that can be learned, and I know it can be intimidating. A lot of things are intimidating, but you know, what isn't? A lot of the coding people do is actually fairly simple. It's more about the process of breaking down problems than you know, sort of coming up with complicated algorithms as people traditionally think about it. You don't have to be a genius to know how to code. You need to be determined. Addition, subtraction, that's about it. You should probably know your multiplication tables. You don't have to be a genius to code. You have to be a genius to read. Even if you want to become a race car driver or play baseball or, you know, build a house, all of these things have been turned upside down by software. What it is, you know, computers are everywhere. You want to work in agriculture? Do you want to work in entertainment? Do you want to work in manufacturing? It's just all over. Here we are, 2013. We all depend on technology to communicate, to bank, information, and none of us know how to read and write code. When I was in school, I was in this after school group called the WizKids, and when people found out, they laughed at me, and you know, all these things, and I'm like, man, I don't care, I think it's cool, and you know, I'm learning a lot, and some of my friends have jobs. Our policy is literally to hire as many talented engineers as we can find. The whole limit of the system is just that there just aren't enough people who are trained and have these skills today. To get the very best people, we try to make the office as awesome as possible. Scooters. There's all these kind of interesting things around the office, places where people can play or relax or go to think or play music or be creative. Whether you're trying to make a lot of money or whether you just want to change the world, computer programming is an incredibly empowering skill to learn. I think if someone had told me that software is really about humanity, that it's really about helping people by using computer technology, it would have changed my outlook a lot earlier. To be able to actually come up with an idea and then see it in your hands and then be able to press a button and have it be in millions of people's hands, I mean, I think we're the first generation in the world that's really ever had that kind of experience. Just to think that you can start something in your college dorm room and you can have a set of people who haven't built a big company before come together and build something that a billion people use as part of their daily lives is just crazy to think about, right? It's humbling and it's amazing. The programmers of tomorrow are the wizards of the future. You know, you're going to look like you have magic powers compared to everybody else. It's amazing. I think it's the closest thing we have to a superpower. Great coders are today's rock stars. That's it. Till bara inom min bekantskapskrets säkert 40-50 personer om jag hittade folk med rätt kunskaper.
Och då pratar vi inte universitetsutbildningar, utan vi pratar om människor som kanske har suttit och lärt sig hemma på tonårsrummet. Och det är sån brist på folk idag, så att bland unga svenska företag, de hindras idag i sin utveckling av att det inte finns tillräckligt med folk. Och vad gör det? Jo, det driver upp lönekostnaderna så att de har inte råd att anställa. Och samtidigt då så går en massa ungdomar arbetslösa. Och det är inte så att inom många karriärer så är det ju så idag att man vill inte anställa ungdomar för man inte har tillräckligt erfarenhet och så vidare. Inom IT-branschen och startups och hela den här kodvärlden så är det inte alls så. Ju yngre nästan desto bättre. Så att, är det någonting ni kan göra, och just som du sa, samarbeta med näringslivet. Kan ni göra någon sån här efterskolan aktiviteter där liksom människor kommer och föreläser? Och någonting som vi pratade om i en grupp på Facebook som jag är med, som heter Geek Girl Meetup, som ni kan intressera era teknik- och IT-intresserade tjejer för, så är det att den här världen beskrivs väldigt ofta med väldigt manliga termer som får folk att backa. Det är logik och det är matematik och det är, allting verkar jättesvårt och krångligt som de pratade om här. Jag har en väninna som är väldigt tidig med att vara kvinnlig programmerare. Hon sa, det är ungefär som stickning. Koden är ungefär som stickrecept. Och så har man lite design på det. Så där har ni hur man jobbar med kod. Ja, Facebook. Gruppen där. Ja. Fångar inte ihop namnet på den. Du kan gå till geekgirlmeetup.com. Finns i Malmö, Köpenhamn och Stockholm och Göteborg tror jag. Skriver du nu? Ja, jag kan skriva det här sen. Och varför står jag här nu och propagerar för det här? Jo, för vi ska titta på disruptiva trender. Och då handlar det väldigt mycket om automatisering. Och här i Småland så har vi ju Gnosjö, eller hur? Det famösa Gnosjö. Och det som har hänt, det är när vi ofta tänker på robotar till exempel, så tänker vi på någon sån här gigantiska, ni vet, Alfa Laval, är det inte de som gör robotar? Nej, det är inte, vad heter det? ASEA, ja precis, ABB-robotar. Men det som kommer nu, det är små robotar som vem som helst kan programmera, därför att de ser vad du gör. Om jag säger till roboten, ta den här manicken där, lägg på den här och flytta den dit, så kan den göra det. Det är hur du programmerar. Du visar roboten hur du programmerar. Och plötsligt, om jag är ensamföretagare, så kan jag skaffa en robot som hjälper mig med det här löpande jobbet. Det här kommer gör att vi kan till exempel ta hem mycket tillverkning från Kina när det gäller då det som inte ska gå ut i galet många miljoner exemplar. Jag skulle inte tro att IKEA tar hem sin tillverkning, men just här för lite mindre saker, enklare tillverkning, så kommer det här bli en revolution. Och de kommer ju också behöva folk som kan koda de här sakerna till viss del. 3D-printningen håller på att explodera nu, och till viss del så är det för att ett antal patent går ut i år och nästa år, så att nu håller alla på och ligger och väntar bara på att de ska gå ut så att man kan sätta igång med det här. Och 3D-printning, det är ju alltså att skriva ut någonting i tre dimensioner, och just nu så har man sett lite sådana här testsaker som smycken, det kan vara enklare kopp och sådana saker, och prydnadsföremål som är gjorda i olika typer av plaster. Igår såg jag att den amerikanska kändisen Ditta Van Tees har en 3D-printad klänning som består, som har alltså gångjärn och gjort den här 3000 delar eller sådär, det är helt galet. Men vad det här gör är att vi har sett estniska företag som börjar titta på hur kan vi 3D-printa hus. Man har redan gjort en 3D-printade vapen i USA. Det är väl kanske ett tveksamt användningsområde. Men i princip allting vi vill göra kommer förr eller senare kunna 3D-printas, om det inte innehåller väldigt mycket mekaniska delar. I alla fall inom en rimlig framtid. Så det här kommer också göra det att vi kan plötsligt ta hem en del sån här tillverkning från andra länder till Sverige. Men det behöver ju också
nya typer av folk som kan jobba med det här. Och jag ska också säga det när det gäller automatisering som är väldigt intressant. Det är ju att om ni tittar på industrin där det kanske tidigare har varit 50 personer, 50 arbetare som har gjort någonting i industrin, så krävs det kanske idag 3, och det är en per skift som bara sitter i kontrollrum och övervakar. Jag vet inte om ni vet, ni är väl kanske fel del av landet, men gruvindustrin har ju tagit fart i Sverige igen. Problemet är bara att vi har inga gruvarbetare. För de som sitter i de gamla gruvorterna, deras idé om gruvarbete, den är 40 år gammal och ingen vill jobba i gruvan. Så att idag så importerar vi alltså gruvarbetare från Ukraina, från Indien, från Kazakstan och så vidare, och flyger in dem, för vi har inte folk som jobbar själva. Det kommer väl, det, jag tror inte det har utbildats en bergsingenjör på KTH eller Chalmers de senaste 15 åren, därför industrin har varit död i princip. Men vad det här kräver, det är samma sak här. Det som för kanske 10, 15, 20, 25 gruvarbetare gjorde, görs idag en man med en väldigt stor maskin och väldigt mycket robotar. Så att hela arbetslivet håller på att förändras. Så att även om du vill bli industriarbetare, så krävs det att du förstår väldigt mycket teknik och kanske blir i princip gymnasieingenjör för att kunna jobba i industrin. Vi ser också att kunskapen blir automatiserad. API betyder Application Programming Interface. Det är alltså som ett, man kan tänka som ett klister mellan olika datakällor, så att det gör att maskiner kan prata med varandra eller att vi enkelt kan använda tjänster. Och där kan man se som till exempel på avtal 24, det som vi tidigare behövde en jurist för att få hjälp med, det kan vara alltid från personliga saker som att skriva ett testamente till exempel, eller det kan vara lite enklare affärsuppgörelse och så vidare. Det kan vi numera köpa direkt på avtal 24 för kanske 1000 kronor, och det är ungefär 5 minuter av en jurists tid vad de behöver betala. Och samma sak, en brittisk fondkommission, de började för 2 år sedan tror jag att det är att jobba tillsammans med University of Indiana, som hade haft en forskningstes. Och det är att om kursen går upp på Nasdaq så blir folk på Twitter gladare, och om kursen går ner på Nasdaq så blir folk på Twitter mer ledsna. Det stämde inte. Däremot så var det så att om folk på Twitter är glada, humöret stiger, så stiger kursen på Nasdaq 2-3 dagar senare med ungefär 85% säkerhet. Det är otroligt stor säkerhet för en börsfondkommission. Så de gjorde en kort test med det här för att verifiera att det funkade. Det funkade. Så nu har de en hel plattform där man mäter humöret på Twitter. Och då pratar vi alltså den globala humöret, och sen kan du då handla aktier utifrån det. Och det fungerar ju inte särskilt bra för enskilda kurser, utan du har såna indexfonder som liksom går på större volymer. Och det är också ett exempel på att istället för att sitta och betala en fondkommissionär på en fondmäkleri galet mycket miljoner, så tar man bort kanske 50% av dem och ligger på mjukvarutrading istället. Och det här är ju, finns ju många andra exempel på det också just inom finansbranschen, att om kursen går upp si och så, då säljer vi av den här robottradingen, som har ju också de senaste åren fått vissa förödande konsekvenser, kan man säga. Men även, vi kan se jurister kommer det behövas färre av, ekonomer som gör sån här ekonomiskt rutinarbete, rutinbokföring, kommer det behövas färre av, därför vi får bra mjukvarutjänster som gör det istället. En annan trend är förstärkt verklighet, det vill säga vi lägger ett lager på verkligheten, och det här är ingenting nytt. Royal Air Force har gjort det sedan 60-talet. Boeing har gjort det väldigt länge när det handlar om montering av deras stora flygplan. BMW har det idag i sina verkstäder. Du sätter på ett par glasögon och sen så har ett virtuellt lager där du ser precis vad du ska reparera och så vidare. Så att det hela även
bilmekbranschen blir ju mer och mer teknisk. Google Glass, som det där är, de kommer ut vad som verkar i en konsumentversion i år, sent i höst. Och kontaktlinser med det här, har jag hört, ska vara på marknaden 2019. Och då handlar det om konsumentversioner, så att om vi ska vill ha en karta så hänger den bara framför ögonen på oss, utan att vi behöver stå och titta på mobilen. Så det här innebär också, vad kan det här liksom förlängningen innebära när det gäller nya jobb? Vad kan vi hitta på då? En annan väldigt stark trend så är det här med att vi mäter oss själva. Idag så finns det till exempel Jawbone, Nike, Fuelband, det finns Fitbit, olika sådana här pedometer där vi mäter liksom hur mycket går jag idag, eller hur många trappor klättrar jag, hur mycket kalorier har jag bränt. Den här kom förra veckan, det här är alltså en tangent på ett tangentbord. Så där stor är en liten chip som du stoppar in i armen som då håller reda på din blodsockerhalt, olika blodvärden och sådana saker. Och den där kan du då synka till exempel med din telefon och så skickar du den till din doktor. Och plötsligt så kanske vi har tagit bort x antal labbtekniker som idag sitter och tar blodprov på folk som har lite mer kanske kroniska sjukdomar som man behöver kolla upp sånt här ofta. Och vi kommer se hela den här typen av, vi mäter oss själva väldigt mycket. Drönare, de som läser amerikanska medier har nog läst en hel del om det. Det här är en ett gammalt Predator som har Hellfire-missiler. CIA kör väldigt många sådana från Pakistan, kan jag säga. Och det är den stora Bamse-versionen som är lite otäck. Men vi börjar också kunna hitta såna här mindre som till exempel en lantbrukare kan använda för att kanske bespruta ett fält. Övervakning. Och väldigt mycket av den här typen av automatiserade fordon. Särskilt intressant så är det inom lantbruket där vi kommer se mer och mer, alltså skördetröskor och så vidare som är självkörande. Så bonden kan sitta inne på sitt kontor och sen vet de precis, liksom, de har sagt inom den här åken på de här GPS-koordinaterna och där ska du plöja. Och så åker en traktorn själv fram och tillbaka och plöjer. Så vi behöver då, bonden behöver jobba betydligt mindre av det här rent mekaniska jobbet. Dataanalys, våra datamängder ökar ju för varje sekund. Vet ni om att vi i varje år nu fördubblar våran kunskap? Att fram till nu, precis den här sekunden, så har vi under senaste året genererat mer data än någonsin tidigare i historien. Under senaste året. Så att datamängderna, de ökar nog galet hela tiden. Och det är inte så konstigt när alla håller på med sociala medier. Alla går omkring och mäter hur många steg har jag tagit idag och laddar upp det till molnet. Och vi har massor med övervakningssaker överallt som genererar data. Men någonstans så blir det här, men hur ska vi få någon förståelse av verkligheten utifrån de här datamängderna? Hur ska vi begripa egentligen vad som händer? Och då behöver ju människor som kan analysera den här datan och dra smarta konklusioner. Att varför är det A eller varför är det B? Hur står det till här? Och ibland så är det otroligt svåra saker. Och ibland så kan det vara sån här, ja men är min skola mer populär på nätet än konkurrerande skolan? Sådana här väldigt enkla saker att mäta. Men någonstans behöver någon som analyserar datan och ställer rätt frågor. Och det kommer bli jättesvårt. Och jag vet, i Stockholm idag så finns det flera byråer som jobbar med marknadsföring just utifrån ett datasynsätt. Och de har otroligt svårt att hitta någon som liksom är tillräckligt duktig just på den här analysbiten. Och till slut, allting blir digitalt. I princip allt vad vi gör, om man inte ska bli väldigt sådär kakelugnsmakare kanske. Men jag skulle nog säga att vi kommer nog se 3D-printning inom kakelugnsmakare i reparationer också förr eller senare. Vilket betyder att om inte ni ser till att era
elever lär sig förstå kod och lär sig förstå den här digitala verkligheten, så kommer de i princip vara funktionella analfabeter i den nya världen. Jag anser idag att det är lika viktigt att förstå grundläggande kod som HTML som det är att kunna vanlig svensk grammatik.